Patrik Sundström, som sagt, att jag är programansvarig för e-hälsa på SKL. Det innebär att jag ansvarar för våra frågor om digitalisering i hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Och jag tänkte egentligen göra en väldigt bred generell inflygning på digitaliseringsområdet nu. Inleda med det och sen göra några särskilda nedslag kopplat till några liksom centrala utvecklingslinjer som vi ser inom hälso- och sjukvårdens område. Jag skulle vilja börja med den här bilden som på något sätt sammanfattar fyra av de utmaningarna som driver oss i vårt arbete med att just hitta en smartare välfärd. Och för er som arbetar i kommunsektorn så är många av de här utmaningarna de är högst relevanta. Ni känner av dem i er vardag. Ni ser där uppe till vänster att vi har en faktiskt enorm kompetensförsörjningsutmaning i sektorn. Alltså att vi skulle behöva hitta upp till 500 000 nya medarbetare inom loppet av några år om vi inte ändrar vårt sätt att arbeta i välfärden. Vi måste hitta smartare arbetssätt helt enkelt. Här ser vi digitaliseringen som en nyckel egentligen i flera dimensioner. Dels att vi höjer förbättra resultaten, alltså börja jobba smartare för att förbättra resultaten för dem vi är till för, patienter och brukare, och det därigenom frigör resurser och så vidare. Men också att vi ser digitaliseringen som ett strategiskt verktyg för att vi i kommun och landsting ska vara attraktivare arbetsgivare framåt. Jag brukar lite raljant säga att det kommer inte att funka att locka nya medarbetare och så får de ett gäng postitlappar och de får ett nummer till faxapparaten om personsökare. Det är inte 2017. Och vi vet att glappet idag mellan hur smidigt, otroligt smidigt vi agerar digitalt i våra privatliv och den vardag som många av våra medarbetare ställs för, det är alldeles för stort. Och inte minst i hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Vi som jobbar på något sätt på den administrativa, mer byråkratiska sidan har betydligt bättre stöd i vår vardag än vad de medarbetare har som jobbar till exempel på äldreboenden eller någon annanstans i socialtjänstens verksamheter. Den gula framsidan där, det är en rapport från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys. Har ni inte läst den rapporten så tycker jag att man kan läsa i alla fall sammanfattningen. Den ger en väldigt bra bild av var vi befinner oss i Sverige och var vi måste gå. I den rapporten så konstaterar man att ungefär hälften av oss har en eller flera kroniska sjukdomar. Och vi konsumerar upp till 85% av hälso- och sjukvårdens resurser. Alltså upp till 85% av hälso- och sjukvårdens resurser används av människor med kroniska sjukdomar. Och det här innebär ju att vi behöver kanske ställa om vårt system, för vårt system är egentligen designat för att möta oss sällan besökare i hälso- och sjukvården. Jag får någon form av åkomma och kommer in på sjukhuset och får det åtgärdat och sen åker hem och lever kanske sedan en relation där jag inte träffar sjukvården på 5, 10, 15 år i princip, va? Men de som konsumerar flest resurser, både hälso- och sjukvården och socialtjänsten, de har i princip en livslång relation till våra verksamheter. Här ser vi också digitaliseringen som en nyckel. Alltså dels att vi kan använda smarta digitala stöd som gör att jag själv kan få makten över min hälsa- och livssituation. Det finns ju hur många lösningar idag som helst som gör att jag kan mäta viktiga vitalparametrar och ganska enkelt få visualiserat och själv förstå hur olika livsval jag gör påverkar min hälsa, va? Det är ett sätt att minska sjukdomsbördan och se till att färre drabbas av kronisk sjukdom. Det är också så att många av de kroniska sjukdomarna är förebyggbara. Och det kan vi också ifrågasätta om det är så att vi ska lägga 85% av de offentliga medlen på någonting som i stor utsträckning är förebyggbart. Längst ner till vänster så ser ni att den här befolkningspyramiden som vi läste om i skolan när vi växte upp nu i princip kan liknas vid en befolkningsmuffins istället. Där andelen äldre liksom är degen så där som jäser över bullpappret. Och det är ju fantastiskt att vi med ändrade levnadsvanor, medicinska framsteg och allt för det här blir allt fler som lever allt längre. Men det innebär också att välfärdsverksamheterna ställs inför utmaningar som vi egentligen inte har sett sedan tidigare. Och vi har pratat i Sverige om den demografiska utvecklingen väldigt länge, va? Men än har den inte hänt. Men det är nu det sker. Under de kommande 15-17 åren ungefär så kommer antalet människor i Sverige som lever längre än 85 plus att fördubblas. Under de kommande 7-8 åren så kommer Sveriges befolkning att öka med 1 miljon människor. Alltså glappet mellan antalet invånare i arbetsför ålder och de demografiskt betingade behoven, alltså vår befolkningsbehov av vård, skola och omsorg, liknar nu ett krokodilgap. Vi är otroligt många färre som ska försörja och tillgodose behoven för allt fler. Och här finns det egentligen bara tre olika sätt att hantera en sån utmaning på. Det ena är ju att höja skatter. Och då har vi våra ekonomer räknat ut att jo, men då kanske vi skulle behöva höja skatten någonstans mellan 13 och 15 spänn per hundring inom de kommande 17 åren. Va? Och det är inte aktuellt.
Det andra är att dra ner kvaliteten i välfärden. Och det är ju heller inte aktuellt förstås. Det är ingen som vill göra det. Men det tredje vi har är att försöka att effektivisera och hitta smartare sätt att jobba. Och tittar vi historiskt så är det egentligen vid de här situationerna som offentlig sektor har lyckats ta ett kliv. Det är när vi står inför en rätt betydande utmaning eller kris samtidigt som vi bjuds på ett teknikskifte. Och det är det som är det fina nu. Det är ett antal kriser som hopar upp sig, men vi står inför möjligheten till teknikskifte i och med digitaliseringen. Den allra starkaste drivkraften till en ökad digitalisering som vi ser just nu, det är människors förväntningar. Alltså vi är vana idag att kunna agera digitalt i våra privatliv när som helst på dygnet i förhållande till vilken sektor som helst. Men när det kommer till vården och omsorgen eller offentlig sektor i stort är vi i princip hänvisade till gamla sätt. Det är egentligen det här som vi missionerar för. Var vi än vänder blicken så ser vi att digitaliseringen är den enskilt starkaste förändringskraften i samhället fram till 2025. Och jag tror att ni alla också kan vittna om det här och ni har ställt om er att liv bara på loppet av några år. För de som tvekar på kraften i digitaliseringen så brukar visa de här bilderna. Det här är, man får ju ta siffrorna med en stor nypa salt. Det är infografik hämtad från nätet. Men det visar ändå vilken enorm kraft. Vad händer på internet på 60 sekunder? Jo, om det skickas 150 miljoner e-postmeddelanden, det görs 2,4 miljoner Google-sökningar, beställs 1500 taxiresor på Uber och läggs upp 40 000 bilder på Instagram. Jo, men sannolikt har ju flera av er, och det är några av er som kanske är på någon av de här kanalerna just nu när jag sitter och pratar. Vi är van vid att vara både i den fysiska världen och i den digitala världen hela tiden. Vi är fortfarande en sån generation som skiljer på den fysiska världen och den digitala världen, men det gör ju inte unga människor. Jag har fyra barn hemma och den äldsta där som är 12, han börjar i viss utsträckning få en större grad digital identitet som han kompletterar i den fysiska världen. Det här måste vi förhålla oss till i kommuner och landsting. Vad innebär den här typen av kanaler och plattformar för oss? Vilken närvaro ska vi ha där? Här har vi sannolikt enormt mycket kunskap om vad som funkar för människor. Hur människors behov, förväntningar, drivkrafter, preferenser ser ut. Hur ska vi vara där och lyssna för att ta reda på hur vi ska organisera våra verksamheter? Jag tror att de flesta av er senaste veckan också var med och bevittnade kraften i digitaliseringen i hela den här MeToo-kampanjen som gick. Alltså där kan man ju säga att egentligen Twitter, Facebook, Instagram gjorde mer för jämställdhetsfrågan än vad alla världens länders regeringar har kunnat göra på väldigt, väldigt många år. Va? Det här är längre inte bara för nöjes skull, utan egentligen varje sektor kommer att kunna välta som kull med hjälp av internet. Den här också är ett tecken på att det går fort. Är det någon av er som hade den här telefonen? Ja, nästan. Ja. Nej, men de såg ut så. Det här är en framsida på magasinet Forbes och det är för 10 år sedan då, 2007. Och det är dåvarande vd:n på Nokia, Olli Pekka. Och ni ser rubriken själva, Nokia, 1 billion customers, can anyone catch the cell phone king? Vid den här tidpunkten, ja men eller hur, vi garvar ju nu va, men vi förstod ju inte det här. Vi förstod ju lite som Olli Pekka vad som skulle hända. Alltså vid den här tidpunkten var Nokia ett topp 10-bolag i världen med ett börsvärde på 35 miljarder US-dollar, 7 gånger större än Apple. Vad han och inte vi förstod, det var att han om några år skulle återgå till att göra stövlar. Och Apple var på väg att spräcka drömgränsen och var på väg mot ett börsvärde på 1 biljon. US-dollar. Så det här har gått fort. iPhone, eller den smarta telefonen, lanserades ju för första gången i USA för 10 år sedan. Det innebär att de flesta av er här inne kanske fick den för 6-7 år sedan. På de 6-7 åren har ni helt ställt om era liv. Ni har helt ställt om hur ni kommunicerar, hur ni umgås med andra människor, hur ni agerar, hur ni beställer saker, hur ni sköter ert liv. Det är otroligt fort förstås. Och många av er skulle inte kunna tänka er att leva utan den smarta telefonen idag. Den har liksom blivit ett del av vårt väsen. Jag fick en sån, jag måste bara säga det, jag fick en sån insikt här om dagen att vi kanske behöver tänka också på att det kanske har gått för långt. Jag är högerhänt och så frågade ett av mina barn, men pappa, varför låser du upp telefonen med vänster tumme? Och jag hade först inget svar. Och så kom jag på, jo men det är för att jag ska kunna läsa när jag står och borstar tänderna. Och de 4 minuterna per dag som det... Men jag tror att ni känner igen er va? Ibland går det till överdrift förstås, så vi behöver tänka vad vi gör.
Digitaliseringen förändrar också i grunden förutsättningen för värdeskapande, både i näringsliv och i välfärden. Och det här är ett av de liksom mest kända exemplen som ni säkert har sett. Men det var ändå så otroligt talande, va? Där Kodak stod på toppen av sin karriär 1997, hade ett börsvärde på 29 miljarder och 140 000 anställda, så ett enormt företag. 15 år senare går man i konkurs och sitter kvar med 17 000 anställda, samtidigt som appen Instagram lanseras och skrapar ihop ett börsvärde på 1 miljard US-dollar med 13 anställda, och sen kommer WhatsApp och så nu vidare. Ni ser hela logiken. Vad Kodak inte förstod eller inte förstod i tid, det var att förändringskraften utanför deras organisation är så enormt mycket större än inom deras organisation. Och det är det här som händer nu. Och här kan vi säga, ibland möts jag av att jo, men det där gäller ju näringslivet, det där gäller ju inte oss i välfärden som har skattefinansierade verksamhet, så vi kan ju sitta och ta det lugnt. Va? Nej, det kan vi inte alls. Det här berör oss i allra högsta grad. Det här är en förtroendefråga förstås för våra invånare, för våra invånare väljer bort oss. Och även om vi ska ju säkert med all rätta vara lite mer organiserade som ett Kodak än som ett WhatsApp, men kraven för från våra invånare, det kommer ändå att vara att vi är mer Instagram och WhatsApp än Kodak. Vi brukar ju säga också då att unga människor, de pratar om att de vill ha noll friktion. Va? De jämför inte längre till exempel den där vårdcentralen med den, eller den där socialförvaltningen med den, eller den kommunen med den. Utan den bästa upplevelsen jag har någonstans, oftast med hjälp av den här, det blir mitt krav och min förväntan på allt annat. Så lika smidigt det är för mig att boka en resa, att boka ett boende eller vad det nu kan vara, lika smidigt förväntar jag mig att komma i kontakt med kommunens och landstingens verksamheter. Sen finns det den här typen av aktörer också som inte bara förändrar förutsättningarna för värdeskapande, utan de vänder helt upp och ner på etablerade logiker. De vänder helt upp och ner på etablerade logiker. Och ni ser detsamma tema här, Uber, världens största taxiföretag, äger inte en bil. Alibaba, världens mest värdefulla onlinebutik, har inget lager. Och Airbnb, världens största förmedlare boende, äger inga fastigheter. Och det som jag tycker att vi kan ta till oss här, det är ju att det är inte så att det är ett taxiföretag eller en hotellmagnat som har, eller en taxiföretag som har skapat Uber eller en hotellmagnat som har skapat Airbnb. Utan det är några andra lirare som har suttit och kollat på hur ser människors behov, krav och förväntningar ut. Vad levererar den här sektorn? Så direkt har de hittat ett jättegap, va, och gått in och göra affärer. Den här typen av disruptiva omvälvningar, de är ju väldigt svåra att göra i ett offentligt finansierat system som oss. För man måste liksom komma in i det offentliga. Och det innebär ju samtidigt att vill vi vara med om den här typen av framåtskridande förändringar i offentlig sektor, behöver vi ju jobba för att sänka trösklarna för olika aktörer att vara med och bidra till offentlig sektors utveckling. Tittar vi lite grann på Sverige, så jag vill visa några bilder bara för att visa hur otroligt digitala vi är. Det här är i princip unikt. Det är nästan inga andra länder som når upp till de här nivåerna, så att 7 av 10 använder Facebook. Det här tycker jag är ännu häftigare. 92% av svenska tonårstjejer använder Snapchat varje dag. Ni som har tonårstjejer hemma vet att det här är varje timme, varje minut. Det är inte varje dag. Det är ett grovt understatement. Och det här måste vi också förhålla oss till i kommuner och landsting. Vad innebär det här för oss? Och jag brukar säga att det kanske inte är så att varje kommun och landsting ska ha ett konto på Snapchat. Det är lite grann som om jag går på min dotters klassdisco och vänder kepsen bak och fram. Jag blir ändå inte cool, va? Men man behöver fundera. Man behöver fundera vad det här betyder förstås. Vilken kraft som finns i den här typen av kanaler. När jag brukar visa den här bilden, så brukar jag också jämföra med den här svenska tjejen som var med och ledde Melodifestivalen i Sverige. Är någon som kommer ihåg vad hon hette? Ung svensk tjej mellan 20 och 25. Klara Henry, ja. En som erkände att man såg Melodifestivalen, men det är säkert 15-20 till, så det är ett tryggt sällskap. Klara Henry, en ung svensk tjej, va? Hon är som ett eget mediehus i sig. Jämför man Klara Henrys räckvidd mot unga svenska tonårstjejer, alltså hon är stor på YouTube framförallt, men även på andra kanaler. Jämför man hennes räckvidd mot svenska unga tonårstjejer med de 5 största magasinen som riktar sig till samma målgrupp, alltså vad det kan vara, Veckorevyn, L och så vidare, så når Klara Henry dubbelt så många svenska tonårstjejer. Och det här behöver vi också fundera på. Om vi i kommun och landsting vill stötta unga svenska tonårstjejer att fatta bra beslut kopplat till sin hälsa och livsstil, vad innebär den här typen av kanaler för oss? Vad ska vi göra?
Vi ställde ett antal frågor i en SIFO-undersökning förra året till invånarna och just om deras inställning till digitalisering i välfärdssektorn. Och då frågade vi om hälso- och sjukvård, omsorg och skolan. Och där ser vi till exempel att 68% är positiva till vård, konsultation och behandling med hjälp av digital teknik. 3 av 5 är positiva till vård och omsorg med stöd av digital teknik i hemmet. 71% är positiva till digitala pedagogiska verktyg i undervisningen. Så det finns ett enormt sug bland våra invånare att få en helt annan digital service och tillgänglighet och att kunna öka sin självständighet med hjälp av digitala lösningar. Men det som sticker ut är det här. Det är att det är bara 2 av 10 idag som tycker att kommun och landsting lever upp till deras digitala förväntningar. Va? Och det här är ju allvarligt. Det här är ju en utmaningsbild av råge. Va? Det här är inget extremt bara för kommun och landsting, utan det ser i princip ut så här också på den statliga nivån. Det är nästan bara Skatteverket och i viss mån Försäkringskassan som får godkänt också när man frågar invånare. Men även på den statliga nivån så tycker man inte att offentlig sektor möter upp. Och jag brukar bära med mig den här bilden och ställa mig frågan, är det lite det här? Är det lite åt det här hållet vi befinner oss just nu? Det här är en bro från Honduras, va? Och inget ont om Honduras, men de hade jädrigt otur. Den här bron var förstås perfekt designad för sitt ändamål en gång i tiden, men sen kom en storm och floden valde att gå en annan väg. Och ska vi lyssna till våra invånares liksom dom över oss, så är det lite så här de beskriver offentlig sektor i dagsläget. Att vi står still där som en koloss medan de går vid sidan om och vill egentligen ha något annat. Nu är vi ju på den här bollen, och det jag också vill visa med den här bilden är att vi får inte göra misstaget som Honduras och försöka gräva in vattnet under bron igen, utan vi måste ju förstås hitta sätt att organisera om oss och förbättra vårt utbud och vår service och vårt erbjudande så att det ligger i linje med vad våra invånare har rätt att kräva. Vision e-hälsa nämnde du ju, Christer. Då kom jag in på den, och det här är ju därför, det här är ju på något sätt en förklaring till varför vi vill peka ut en tydligare riktning när det gäller just arbetet med digitaliseringen i sjukvården och socialtjänsten. Den här visionen för e-hälsa kom regeringen och Sveriges kommun och landsting överens om förra året. Den pekar ut en långsiktig bild vart vi ska någonstans. Och det jag vill, den är väldigt, om ni läser den, så den är väldigt övergripande på molnfri höjd. Men det är några saker jag skulle vilja peka på som ni bär med er. Och det ena det är att den här visionen omfattar både hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Mycket av e-hälsoarbetet historiskt har varit väldigt fokuserat på hälso- och sjukvården. Men här vill vi hitta ett sätt att omfamna hela socialtjänsten också. Vi tror ju att de flesta invånare, de struntar i om det är en kommun eller en landsting som står för insatsen. Om det är någonting vi kallar hälso- och sjukvård eller någonting vi kallar socialtjänst. Man har en utmaning kopplat till sin hälsa och sin livssituation som man på något sätt förväntar sig att det offentliga är med och stödjer. Det är det ena. Det andra jag skulle vilja lyfta upp med den här är att det handlar inte om att vara bäst i världen på e-hälsa eller bäst i världen på digitalisering, utan det handlar ju om att vi ska bli bäst i världen på att använda de möjligheter som digitaliseringen ger. Digitaliseringen är ju inget mål i sig, utan det är ju ett medel för oss. Det blir ju förstås först när vi använder det till någonting som vi får ett värde i det. Och det tredje jag vill lyfta upp, det är att målet, själva visionen på något sätt ska vara inriktad på människor, va? På individens hälsa, individens förmåga att stärka sin delaktighet och sin självständighet. Har ni sett den här förut? Ja, några stycken i alla fall. Jättebra. Och jag kan säga, det var ju någon, jag har inga fler bilder om visionen, men lite kort kan jag säga vad vi nu har gjort. Vi har ju organiserat oss rätt mycket kring den här. Då tillsammans med regeringen och de statliga myndigheterna så har Sveriges kommun och landsting organiserat sig, och vi har bildat en gemensam, kan man säga, styr- och samverkansorganisation. Allra från högst upp från ministernivå till ett antal strategiska arbetsgrupper som arbetar inom några insatsområden. Och det vi från början har sagt att kommuner och landsting och staten ska ta ansvar för tillsammans, det är de grundläggande förutsättningar, alltså infrastrukturfrågor som gör det lättare, som sänker trösklarna till den verksamhetsnära utvecklingen. På nationell nivå ska vi aldrig sitta liksom och göra hela vägen uttjänster eller jobba med sånt som påverkar mötet mellan era verksamheter och era invånare. Det gör ju ni så mycket bättre själva. Men vad vi kan göra, det är att ta ansvar för sådana frågor som vi inte kan lösa i 290 kommuner och i 20 landsting. Så därför har vi pekat ut de tre liksom insatsområdena som vi nu jobbar med väldigt hårt. Det handlar om standardisering
finansiering, det handlar om regelverk och det handlar om begreppsanvändning. Så den typen av frågor som på något sätt ska sänka trösklarna för att göra den mer verksamhetsnära utvecklingen. Jag tänkte vi skulle titta på några centrala utvecklingslinjer kopplat just till hälso- och sjukvården, var det som jag hade tagit med mig idag. Och då skulle jag vilja börja med det här, alltså för vi kan ju digitalisera oss så mycket som helst, men har vi liksom ingen kompass, har vi ingen strategisk inriktning, inget värde vart vi ska gå någonstans, så kommer vi ju, som du var inne på Christer, också att kryssa åt helt olika håll. Och då tror jag att vi har en kulturresa att göra i våra verksamheter där vi behöver ändra perspektiv och fundera på hur vi bäst ska kunna möta de behov vars vi är till för. Och då tycker jag Sara Riggare uttrycker det här så fantastiskt. Den här bilden är i hälso- och sjukvården, men den är lika giltig och går att översätta även för socialtjänsten. Sara har Parkinson och vad hon säger med den här bilden, det är att hon varje år tillbringar en timme med sin neurolog men 8765 timmar med egenvård. Skulle vi göra som vi traditionellt har gjort i våra verksamheter, då hade vi tittat på den där röda pricken, den där timmen och tänkt hur tusan ska vi öka kvaliteten och förbättra resultatet den här timmen, va? Det kan vi göra, men vi behöver ju titta på de här 8765 timmar och fundera på hur kan vi från det offentliga vara ett stöd till Sara så att hon kan leva ett liv med god hälsa och bra livskvalitet. Det är det som är perspektivskiftet förstås. Och apropå det här med de digitala kanalerna, hur kan vi ta vara på den enorma kunskap som någon har som lever 8766 timmar med Parkinson, va? Hon kan ju mycket mer än Parkinson än de flesta neurologer i våra verksamheter. Det är inte våra neurologer som vet vilka de senaste kliniska prövningarna är eller vilka nya läkemedel man testar på andra ställen i världen. Det är ju Sara, eftersom att hon är uppkopplad på Patients Like Me och andra forum och delar erfarenheter med människor som har Parkinson över hela världen. Och det behöver vi ju på allvar förhålla oss till det offentliga. Hur ska vi vara där och lyssna för att ta reda på vad som funkar för människor? Så att utgå från invånarnas behov på ett tydligare sätt. Vi tror också att det finns en mycket större möjlighet för oss att utgå från vad invånare kan och vill göra själv. Och så stödjer vi och kompletterar utifrån det. Egentligen har vi gjort tvärtom ganska länge i offentlig sektor. Vi har sagt att här är vårt erbjudande. Vill du ha något annat så får du fixa det själva. Men om vi istället tar perspektivet att vi ger alla invånare som vill och kan en möjlighet att göra själv, så tror vi att vi kan hämta rätt mycket kraft. Vi tror också på att vi i större utsträckning behöver designa hela vår organisation och vårt utbud efter våra invånares drivkrafter och preferenser. Inte som vi har gjort traditionellt efter demografi och diagnos. Alltså vi är ganska snabba på att indela människor i äldre, yngre, psykisk ohälsa, kronisk sjukdom och allt vad det nu är. Men det här är ju inga homogena grupper. Utan de är ju unika alla som finns i dem. Men genom att vi har gjort så där så har vi ofta liksom då tagit en grupp och sagt så här, ja, men här har vi psykisk ohälsa. Och så har vi dragit en process har vi gjort. En process för alla som har psykisk ohälsa. Vilket ofta innebär att det funkar inte särskilt bra för någon, va? Det är ingen riktigt som känner sig in i den mallen. Och det hamnar liksom på de som ligger allra längst ut i kedjan att kunna vara individcentrerade. Systemet, strukturen stöder ingen individcentrering. Utan det får faktiskt upp till den enskilda. Till exempel sjuksköterskan som säger till dig, Steven, när jag möter dig. Nej, men vet du vad? Jag smsar dig när provsvaret kommer i så fall. Toppen gör du, va? Men det är ingenting som stöds av vårt system eller vårt struktur, utan det är enskilda människor. Vi gjorde ett arbete tillsammans med landstingen, ett projekt som kallas för Flipp i primärvården, och tittade på hur har andra branscher gjort som har liksom delat in sina kunder, intressenter efter helt andra bevekelsegrunder än vad vi har gjort. Alltså hur har de gjort när de har tittat på demografi och diagnos? Och vi började fundera kring dagligvaruhandeln och såg att ICA funkar perfekt för mig, ändå beter jag mig olika varje dag, va? Ena dagen så självskannar jag, nästa dag betalar jag i kassan, någon gång går hem och beställer på nätet, va? Ja, men det är klart som tusan, då får jag ha ju många möjligheter in, va? Och det blev en insikt till oss, och då gjorde vi ett sånt där segmenteringsarbete som vi kallar och fick upp ett antal olika, vad ska man säga, personas, va, som inte hade någonting med vare sig demografi eller diagnos att göra. Men det blir en insikt att vi ser att vi behöver tillhandahålla ett smörgåsbord av vägar in i våra verksamheter. Vissa människor kommer att vilja möta oss digitalt. Vissa kommer faktiskt att vilja ha en väntrumsvärd som vet att det är just jag som kommer in och varför jag kommer in, och så vidare och så vidare. Jag skulle vilja säga någonting om det här också. Det egentligen gäller både för hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Det här gäller egentligen all offentlig förvaltning.
vi har ju inte möjlighet, om vi vill förbättra resultatet för dem vi är till för, så har vi inte möjlighet att arbeta på samma sätt som vi har gjort idag. Man kan ju säga, eller som vi gör idag, man kan ju lite raljant säga just om hälso- och sjukvården att det är en bransch som faktiskt har blivit elektronisk, alltså man har digitiserat sig, men man har ju faktiskt inte ändrat sitt arbetssätt på flera hundra år. Om vi ska vara helt ärliga, utan vi har i stor utsträckning fört in manuella, analoga processer i en digital kontext. Vi har ju egentligen gjort papper till PDF, den typen av saker, men vi arbetar ju på samma sätt. Och det här kommer inte funka, va? Om vi tänker hur vi har gjort i hälso- och sjukvården, man går och utbildar sig så här i unga år och så vidare, man lägger in det i huvudet, man lär sig under hela sitt yrkesliv sen nya forskningsrön, det är best practice, det är lokala riktlinjen, det är lokala vårdprogram och allt vad det är man proppar in i huvudet, och sen i mötet med patienten så får jag patientens historia, ska ta den och så ska jag ta allt som jag har lärt mig genom livet och så sen ska jag komma fram till någon form av bedömning och beslut om nästa steg, va? Men det här håller ju inte om vi befinner oss i en tid där den medicinska informationen snart fördubblas var 73:e dag. Och att man redan idag skulle behöva 160 timmar i veckan för att hålla sig ajour på bästa tillgängliga kunskap. Då funkar ju inte det. Då måste vi ta teknikens hjälp till att kunna hantera information på ett sådant sätt som vi människor inte klarar av. Och det här exemplet har ni säkert alla sett när IBM:s superdator Watson sopar banan med två stormästare i Jeopardy. Och de, om ni inte har sett den så gå in och kolla på YouTube på en film, va? De har inte en suck, de har inte en chans mot den här datorn i Jeopardy, va? Nu är Jeopardy mycket enklare kan man tycka än socialtjänst och hälso- och sjukvård. Men vi ser ju nu den artificiella intelligensen komma med tillämpning efter tillämpning efter tillämpning där den slår våra förmågor. Men det här handlar ju inte om det ska vara människa eller dator, va? Utan vi ser också att resultatet för de flesta fall blir mycket, mycket bättre om det är människa plus dator, va? Så det är där det mänskliga kommer in, va? Och det är vi som kommer att behöva återföra kunskap också till den här typen av system. För vi vet, vi kan lära oss av de variationerna som vi ser i resultatet till exempel för patienter och brukare och då föra in i de här systemen. Jag ser hela den här utvecklingen som en enorm möjlighet också att ge våra medarbetare en mycket drägligare digital arbetsmiljö. Vi vet att många idag vittnar om att de system som man har i sin vardag är mer störande än stödjande. Och det är förstås inte okej, va? Men här har vi en möjlighet med den här typen av teknik att kunna skräddarsy systemen så att de i större utsträckning möter de behov som just individuella medarbetare har. Jag skulle också vilja peka på det här som en av de stora möjligheterna vi har för att nå en mer jämlik vård och omsorg. Om vi kan bygga in kunskap i systemen så kommer det inte att spela lika stor roll om jag möter vården i Bjurholm eller i Jönköping. Jag vet att den jag möter genom systemet har tillgång just till bästa tillgängliga kunskap. Jag skulle också vilja säga någonting om det här. Är några av er som har testat den här typen av lösningar? Ja, det har ni gjort. Härligt, smidigt, va? Eller hur? Ja. Och det här är ju, först ska jag säga att det är otroligt välgörande att den här typen av aktörer kommer upp. De både förstås utmanar offentlig sektor, men de inspirerar oss också. De svarar ju faktiskt på ett behov som våra invånare har och visar ju att vi har varit alldeles för sen på bollen i det här fallet från landstingens sida att kunna erbjuda den här typen av enkel, snabb tillgänglighet. Samtidigt så ser vi att det här är bara början på en utveckling, va? Och den här typen av lösningar ligger liksom lite idag utanför hälso- och sjukvårdssystemet. Det som är intressant att säga bland annat med de här två är att de har samma liksom grunderbjudande. Jag brukar kalla det för standardärenden för övrigt friska patienter. Alltså det är inga digitala vårdcentraler med ett helhetsutbud, utan det är ju någon form av avancerad sjukvårdsrådgivning, va? Så man ser att de har ungefär samma erbjudande, men de levererar sin tjänst på två helt olika sätt. Och det är viktigt att komma ihåg och titta på varför de gör det och analysera vilket man föredrar för olika delar. Om man tar Kry här nere då, de levererar sin tjänst genom videomöten. Och det är ju bra, videomöten ser vi har en öka tillgängligheten och har en del positiva effekter med sig. Samtidigt så ser vi ingen annan sektor som har infört videomöten för standardärenden. Det är inte så att vi gick från att vara på bankkontoret till att ha videomöten med banken.
Utan det vi kunde göra själva gjorde vi rätt stor utsträckning själva. Så här finns det en del att förhålla eller att fråga oss. Är det verkligen effektivt tillräckligt att ha videomöten för standardärenden? Du och jag måste boka tid. Vi måste kunna samtidigt. Jag berättar en historia för dig. Du dokumenterar och fattar beslut. Liksom samma arbetssätt, är bara att vi har stoppat en video emellan. Video har sannolikt enormt stor potential för att överbrygga geografiska avstånd, för att se till att kompetens och resurser kan färdas över liksom geografiska gränser. Stor potential för mångbesökare, för människor under rehabilitering och så vidare, men kanske inte för standardärenden. Min doktor däremot, de levererar sin tjänst på ett helt annat sätt. Det är ett meddelande baserat, alltså ett asynkront system som lite förenklat innebär att jag väljer en sökorsak, jag fyller i ett förutbestämt formulär, skickar in det i en databas. När någon gång på dygnet är någon av deras kontrakterade läkare en stund över, plockar man upp min fråga och svarar på det eller fortsätter att kommunicera med mig för att få mer information. Det effektiviserar ju på ett annat sätt, vad kan jag tycka. Vi behöver inte mötas samtidigt, är ett exempel. En annan sak med den typen av digital hantering, det är ju att där har vi spåren hela tiden. Där har vi en följsamhet, där finns det ju kunskap. Där skulle man ju redan nu kunna se, men givet den här sökorsaken så har vi 95% av fallen givet den här rekommendationen. Här börjar man ju få en grund att faktiskt kunna ta nästa steg att automatisera den här typen av rådgivning och göra den allmänt tillgänglig för oss som invånare. Att egentligen kunna sitta på vår egen telefon och göra det här med hjälp av en AI-lösning. Nästa steg från de här liksom mera vårdmötena, så ser vi en utveckling mot helt automatiserade möten. För både Kry och min doktor, då är ju en hälso- och sjukvårdspersonal på något sätt i grunden, någonstans bakom spakarna. Här ser ni exempel på en lösning som är helt automatiserad, och det här kommer från USA. Det var amerikanska försvaret som ville se om amerikanska soldater som har varit ute i krig, vad händer om man erbjuder dem en helt automatiserad samtalsterapibehandling istället för den traditionella fysiska. Och där är jag som patient där till vänster, och den mäter ansiktsrörelser och så vidare. Och sen är det en helt animerad automatisk figur som man möter och har det här samtalet med. Hittills, det är fortfarande prematurt, va? Men hittills visar resultaten att man får minst lika bra resultat här, om inte bättre, än i den fysiska samtalsterapibehandlingen. Och det kanske inte är så konstigt, för många av de personer som har använt den här lösningen vittnar om att jo, men det här är ruskigt bekvämt. Jag kan sitta hemma, jag kan vara klädd hur jag vill, jag kan slå av, jag kan slå på och så vidare. Va? Och så här ser vi också komma helt automatiserade möten, och det här ökar ju tillgängligheten till våra verksamheter på ett helt annat sätt än tidigare. Det som också är fiffigt med digitaliseringen som vi behöver tänka kring, det är att om det här är gjort på ett språk, då finns det ju inget hinder att vi översätter det här och använder det på all världens språk, va? För att kunna föra ut den här typen av kompetens och möjligheter i jordens alla hörn. Nästa liksom del av den här kedjan, om vi hade de här digitala vårdmötena eller vi ska kalla dem, och sen hade vi lite automatiska möten, det är att vi på egen tid i hälso- och sjukvården med mer automatiserade flöden, alltså där vi integrerar egentligen den här typen av hälso- och sjukvård i de befintliga systemen. Här ser ni den här stora mobiltelefonen, där så ser ni det brittiska exemplet som heter Babylon. Det kanske är världens mest kända i dagsläget. Automatiserade hälso- och sjukvårdsrådgivning som bygger just på artificiell intelligens. Det är en chattfunktion som ser ut precis så här. Så kan man fortsätta chatta i all oändlighet. Har ni inte kikat på den? Om ni får dem här, skickar ni ut de här bilderna, då ligger det, tror jag, under dem. Om ni klickar på den här telefonen kommer ni komma till en film och kommer ni kunna se hur Babylon funkar. En motsvarande variant där som heter Ada, som gör att jag kan få ett stöd och få egentligen konstant tillgänglighet till hälso- och sjukvården. Klickar ni på den, då kommer ni också se en film hur just Ada använder sig av Amazons assistent Alexa, alltså ni vet motsvarigheten till Siri. Det är en tjej som står hemma i sitt kök och så säger hon Open Alexa, give me Ada. Och så kommer den här digitala doktorn, om man ska kalla det, genom den här högtalaren, och kvinnan berättar om sitt problem och så vidare, och högtalaren gör en analys och matchar mot bästa tillgängliga kunskap och kommer med ett råd, frågar om jag vill boka en tid hos doktorn, ja säger jag, och Ada och Alexa bokar en tid hos doktorn och så vidare. Det här är en helt annan typ av digitalt flöde än vad vi är i närheten förstås av att införa i våra verksamheter, men det här kommer snart och det är inte science fiction. Det är förstås otroligt svårt att få till i alla delar, men det är inte science fiction. Högst upp där så ser ni en lösning som Capio i Sverige är på väg att breddinföra.
där de just inför delar av det här i sin verksamhet på deras 83 vårdcentraler, som handlar om en automatisk anamnesupptagning. Man brukar säga att ungefär upp till 60% av primärvårdsbesöket, det handlar om att jag ska berätta liksom min historia till den jag möter. Här automatiserar man den så att man gör den innan helt digitalt. Sen har man också ett helt automatiserat triage, alltså en guidning som hänvisar mig rätt i systemet. Så den här typen av lösningar kommer vi nu att se även i Sverige. Sen skulle jag vilja visa andra lösningar. Det är egentligen inte tekniken är det som ligger i framkant, utan det som vi verkligen behöver göra är att ändra vårt arbetssätt. Vilket vi behöver göra med allt förstås. Va? Det här är ett exempel från ett projekt där jag hade förmånen att sitta i en styrgrupp. Det handlade om att se om hur kan man bättre stötta KOL-patienter som har skrivits ut från sjukhus och stötta dem bättre i hemmet så att de ska slippa drabbas av en exacerbation och bli återinlagda och så vidare. Så patienterna fick med sig ett digitalt kit hem kan man säga. Det var en digital våg, det var en sån här PEF-mätare, det var en blodtrycksmanschett och det var en läsplatta med ett träningsprogram där man skulle göra sin fysiska träning som är väldigt viktigt för KOL-patienter. Väldigt snabbt så visade det sig att det här var otroligt bra. Va? Resultatet för patienterna var väldigt, väldigt bra. Man kände sig väldigt trygg i hemmet att man kunde göra de här övningarna. Man kände sig också trygg med att man hela tiden kunde ha en kontakt med en sjuksköterska. Så om det var något som inte funkade med blodtrycksmätningen eller vad det nu kan ha varit, så kunde man ha en sån kontakt. Man kunde också se som privatperson eller som patient, individ själv, hur ens hälsoläge varierade på den här läsplattan. Man blev också motiverad att göra den här fysiska träningen när det var någonting som mättes och faktiskt följdes upp. De här sjuksköterskorna som monitorerade patienterna, de sa att väldigt tidigt kunde vi se när hälsoläget började svikta lite grann. Och då gick vi in och stöttade upp så att hälsoläget höll sig på en bra nivå och man slapp den här exacerbationen och återinläggningen. Jag ska avsluta med den här bilden, för nu har jag pratat en massa om de möjligheter som finns. Och det vi ser egentligen är att vi har egentligen all teknik som vi någonsin kan önska oss. Den finns redan runt hörnet. Vi har fortfarande en stor utmaning att införa 15 år gammal teknik i våra verksamheter. Så det är liksom inte tekniken som är i sig som är problemet. Utan den största utmaningen skulle jag säga, det är vårt sätt, eller det är vår förmåga att ändra vårt arbetssätt. Att faktiskt bestämma oss för att arbeta på ett annat sätt imorgon jämfört med hur vi arbetade igår. Va? Den typen av förändringsledning som kommer krävas för om vi ska ta vara på digitaliseringens möjligheter, den är enorm. Digitaliseringen kommer att stöka till det. Det kommer vara jobbigt för många medarbetare att bli av med vissa arbetsuppgifter, få göra jobbet på ett annat sätt och så vidare. Och då blir vi ledare i våra system på alla nivåer som har de verktyg som krävs för att leva den förändringen. Jag skulle också vilja peka på tredje bulletpunkten där de ökade investeringar. Nu har vi inga siffror på kommunsidan, men vi vet på landstingssidan har vi mätt i under väldigt många år. Och där ser man ju de senaste 10-11 årsperioden så har landstingen spenderat ungefär knappt 3% av sin budget på IT-relaterad verksamhetsutveckling. Och det här är under en period som de flesta andra sektorers investeringar på det området har gått så här. Va? Men vi ligger fortfarande på den här samma nivå i princip. Vi ser att vi kommer inte att kunna spara oss fram till den här utvecklingen, utan vi måste investera för framtiden. Sen finns det en del annat där som vi ser. Det jag särskilt vill lyfta just från SKLs sida, det är att vi ser ett stort behov av lagstiftningsförändring. Där vi tycker att regering och riksdag har varit egentligen handlingsförlamade. Och vi ser att vi behöver en lagstiftning som gör att ni i kommuner och landsting faktiskt kan följa individens resa oavsett organisatoriska gränser. Vi ser att vi vill jobba mer individ- och personcentrerat, men vi har en lagstiftning som är organisationsfokuserad. Ja, nu har du hållit upp nollan där, så nu är det bäst att jag avslutar med sista bilden och säger tack för mig.